Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag så blir det, som ni ser i tiden, en NAKD-haul. Idag så ska vi hitta, eller jag ska visa upp för en massa fina sommarplagg. Jag menar alltså, jag är så sjukt taggad. Och såklart så har jag en rabattkod till er som är Karlsson20. Som ger er 20% rabatt på allt. Alltså också rea. Tänk ifall det är någonting som är redan är på liksom 20-30%, så blir det som 50 eller 40%. Alltså så nice. Och det är perfekt nu till sommaren. Men yes, koden är i alla fall giltig som vanligt i en vecka. Så den kommer då vara giltig till nästa onsdag. På min födelsedag. Shit, den går ut 30 juni då. Så on my birthday. Men ja, som ni ser så har jag inte öppnat paketet som vanligt. Så det blir roligare som first impression och sådär. Alltså ni ser. Alltså sjukt nice. Vad ska man börja med då? Okej, så det första jag får upp är det här. Yes, så alltså det här var lite så här. Jag vet inte 100% om jag kommer passa i det här, men det här är så sjukt snyggt. Det är som sån här mjukisbyxor eller shorts som är lite längre då, för att det är så jobbigt när man ska liksom visa röven hela tiden med såna korta shorts. Det är inte jag vill, men det blir ju ofta så när det är så korta. Så jag tänkte det här, men jag hade helt glömt bort hur den. Jag borde ha beställt en med lite tjockare tyg. Men det här är ju nog säkert också nice. Men det kan hända att den här är lite see-through nu när jag ser så här. Och just det, alla plaggen finns länkade i beskrivningen som vanligt ifall det är något ni är intresserade av. Och jag har då helt enkelt minsta storleken i exakt allting. Yes, och jag är 158. centimeter lång. Yes. Och till den här så ska jag ta till. Till den så har jag en vit topp som man kan matcha med. Alltså det här är ju inte ett set, men jag liksom försöker se på det, eller hoppades på att det ska vara samma slags färg och då kunna typ använda som ett set. Så yes, det är helt enkelt en vit sån här basic topp, men alltså de här behövs alltid. Nej, men alltså det här kommer vara sjukt snyggt. Så yes, jag tänker att jag eller lägger på det i händerna samtidigt. De här är verkligen typ samma färg. Shit nice. Alltså nej men hörni, alltså jag är så nöjd. Då har jag lapparna här och grejer, men ni ser ju, alltså och det ser som inte too much ut i händerna shortsen, för det är väldigt tunna, så kanske därför så följer det mer min kropp eller något sådär, att det blir inte för stor så här och långs. Nej men alltså verkligen perfekt. Och så har den en sån här liten slits. Men shit nice. Och det blev inte som för genomskinligt. Men visst, man ser ju som nog de fickorna här igenom. Nej men alltså jag är redan så sjukt nöjd. Men jag tänker liksom, man lägger på en man lägger på sig en big ass blazer på det här. Ett par sneakers och typ en vit keps. Så man good to go och liksom lägga typ upp håret då, såklart. Och speciellt nu när mitt hår är så black. Men alltså det typ tycker jag är sjukt snyggt. Man har typ vita långa sockor, så har man sneakers. Nej men alltså det ska vara så nice. Nej men alltså. Men yes, vi sätter igång till nästa. Men alltså jag är redan så taggad. Alltså det här, jag kommer leva i det här. Har jag gått och tagit två likadana? Okej, vad tar vi sen då? Okej, jag är så taggad på ett till sådana sätt. Grej som ojt. Eller det är inte sett, men jag som lagar ihop det själv. Så jag tycker vi kör på det här. Den ser helt ut att vara ganska samma färg. Okej, så då har vi ett par biker shorts. Men det är typ slut på biker shorts överallt, så att det här de är inte som sån där, vad heter det, typ slätt material, utan det här är mer som såhär tygigt, så att ifall man blir blöt med det här så syns det skitbra. Men yes, så helt enkelt ett par såna, får se hur de sitter på. Hoppas inte det är någon sån här camel toe som kommer. Så har jag till en sån här topp. Okej, det var en body. Never mind. Så den ser då helt enkelt ut sådär. Men den här kommer jag som klipp av, har jag bestämt mig för typ samma längd som den här. Så yes, men vi switchar till de här två. Så,
Så här ser det ut. Alltså, very nice. Men det är lite see-through ifall de måste stretch mycket. Jag menar typ när man gör sådär. Så att man ska vara lite försiktig med det och ha typ beige-stunder nog. Men det funkar nog bra ändå. Men nu när jag tänker efter så har jag en sån här ganska liknande hemma slags topp. För nu har jag ju vikt upp den och jag har inte klippt den ännu. Utan den går ju nog ner dit. Men yes, okej, men så den här tänker jag också att man liksom kan ha. Alltså typ 4 outfits jag planerar här kan man ha med den här blazern. Nej men alltså jag har gått all in för sån här, sån här slags, alltså det här är lite mer streetisk skulle jag säga kanske. Alltså, jag menar, jag ska typ köpa sån där, inte vet jag, Adidas sockor eller något sånt där. Jag är typ 58 år efter, men ja. Så har man sneakers i och liksom det här och en beige keps kanske. Nej men alltså, det är riktigt, riktigt nice. Okej, så jag tänker att vi tar en liten paus från alla dessa setsen. Så vi ser här, vad är det här? Oh, den här är jättefin. Så här har vi då en topp som är lite svår att visa, men det är som sådär, ni fattar sådär, och så knyter man och samma sak där nere. Alltså, oh my god, så snyggt. Det här är ju perfekta sommartoppen. Men yes, alltså vi byter om direkt. Nej men alltså hörni. Jag hittar snyggast någonsin. Den är dock lite för stor för mig. Det ska ha varit mer nice ifall den ska ha kommit typ sådär. Men ja. Och sen så ser den ut så här det var. Alltså den är så fin. Alltså snälla. Det här var sån snyggast någonsin. Oh my god, vänta, jag ska lägga upp. Men alltså snälla, jag ser ju så brun ut i den här också av någon anledning nu. Alltså nice. Nice, nice, nice. Alltså, oh, jag är glad att jag beställde hem den här. Men ska vi köra på en kjol då? Jag har seriöst 2 stycken med exakt likadant mönster. Ja. Men ska vi köra den här kortare kjolen? För jag var ju sån sådär tidigare att nej men jag vill inte ha några korta kjolar. Och det vill jag egentligen inte ha med bara. Alltså om jag någon gång skulle vilja ha en lite kortare så har jag nu här. Det känns lite festligare typ. Så yes. Då har vi helt enkelt den här. Ja, den här passar i då massa olika färger och sånt där. Så att, ja, den här kommer ju vara skitsnygg med den här. Så yes, vi testar den. Okej, så här ser då kjolen ut. Den har en dragkedja på sidan så den sitter verkligen perfekt här för mig. Och ja, så yes, men alltså det här var verkligen hur nice som helst. Lite söt, men ändå väldigt nice. En classy back. Yeah. Så yes, very very nice. Och sen så nu så tar vi den här. Nej! Det här var inte kjol. Det här är ju klänning. Jag måste in under kjolen. Vänta, ah, nej okej, kjolen var inte exakt samma mönster. Så det är ju ändå bra. Så vi tar den här. Så det är då helt enkelt en sån här väldigt lång kjol. Vilket är väldigt skönt. Yes, men den funkar helt enkelt så här att det liksom går över så här väldigt sött och ja, men det här verkar ju sjukt nice. Vi tar och testar på. Och nu blev jag rätt här. Okej, okay, så här ser den ut. Väldigt lång, jag får gå ända hit för att den ska synas. Men vad heter det? Den här var lite annorlunda än jag tänkt mig. Alltså det är som så att man får helt själv välja hur hårt den sitter. Det är som sådär, alltså man spänner bara med bandet. Det finns som inte, alltså den är inte fast på en sida utan hela som knyter man ut med det bandet. Men den är som sådär lite slippery. Alltså det här bakre tyget håller som på att få ner här. Det ser ju sådär, så det är på ett sätt lite skit. För att, och om någon drar upp det här så kommer liksom allt få bort. Så yes, men det är ju smart på så sätt att man kan själv spänna. Men det är lite skit för det finns som inga som håller det 100% att det kommer liksom hållas. Men yes, men nu så. Jag tar nu den här. Ja, just det. Vi kör den här. Oj, hjälp. Så det här är en topp också med öppen rygg. Men det här är vit istället. Fast den är inte som vit, den är som mer naturvit. Och sen är den knuten här i ryggen, vilket blir jättesvårt att visa. Så ja, men jag sätter på den så ser ni sen. Okej, okay, sådär. Så här ser den ut här fram. Väldigt basic, inte något större speciellt.
Sen på sidan börjar man se och här bak ser det ut så där. Nu syns lappen här för jag försöker så böja över så att det inte ska så fara sig själv. Men alltså väldigt, väldigt sött var ju de här två ihop ändå. Alltså verkligen. För jag har liksom ingen vit topp med så här öppen rygg. Så att det här behövdes verkligen. Alltså hela helgen skulle jag behöva den här. Men ja, så det här var verkligen shit nice. Och den är inte så see-through tror jag. Nej, alltså jag trodde att den skulle vara typ see-through. Men den är, tror jag inte det. Nej, så det är ju sjukt bra. Alltså jag märker att jag har väldigt mycket ändå. Men vad är det här? Ännu en till. Oh my god. Bikini. Yes, okej. Så till näst så tänker jag att nu var det ju synd att jag inte hade den där beige toppen på fortfarande. För jag glömde bort att jag har köpt ett par till shorts. Men jag tänker att vi tar den här toppen till nu bara. Alltså jag har väldigt mycket ändå den här gången. Jag kommer inte ihåg att det var så mycket. Men yes, det här. Det är den här shortsen, nej men alltså wow, det var typ det här materialet. Jag tror ni ser hur det ser ut, så det var typ det jag ville ha på det där vita. Så det är lite tjockare och så. Så hoppas verkligen att de passar. Och sen toppen är då vit eller naturvit och så har den så där öppen rygg där man knyter. Det här var typ sånt som alla hade. Alltså i vintras, höstas. Men ja, jag har av någon anledning bara köpt svarta. Så jag har som inga vita och speciellt nu till sommaren vill man ha vita och man ser ju som brun ut. Så that's very nice. Och nu har jag ju som typ ish svart hår. Nej, men det är brunt men det är väldigt, väldigt mörkbrunt. Så att då passar vitt bättre för min del. Så yes, vi byter om. Okej, så där ja. Så nu är det lite fel med de här byxorna att de står som urvittningsgivs och det. Så det var ju lite skit. De ska ha fått på sådär så skulle det ha varit jättesnyggt. Men får se nu vad jag gör med det där. Den här toppen i alla fall, så den passar riktigt, riktigt bra. Och så här ser den då helt enkelt ut i ryggen. Så ja, den är väldigt basic men det är ju bra. Alltså den här kan man använda liksom året om. Så ja, very nice. Och de här byxorna jag kommer ju använda dem, men vi får nu se ifall jag kan använda dem in public när de är som så stor. Annars är de skitsnygga och riktigt snygg färg. Alltså det är en två ihop som så här very beige och ljust och very nice. Yes, okej, så nu så kör vi på ett till par biker shorts. Jag tror det händer är samma slags. För det är som exakt samma material. Men yes. Så ett par svarta också. Jag ska smätta på det nu här snabbt. Som ni ser, jag har köpt massa shorts och ja, alltså jag har inga biker shorts från förr heller och sådär. Men det är ju väldigt nice och skönt att ha på sig. Och typ alla har sånt förutom jag. Och jag har verkligen känt att jag behöver såna nu. Men ja, ni ser. Alltså sjukt nice. Alltså väldigt basic men väldigt snyggt. Och liksom de här passar ju. Oha. Ja, nej men alltså jag är så nöjd. Jag har så mycket fler som så här basplagg nu i min garderob. Vilket är riktigt, riktigt nice. Alltså man kan ju använda det här till allt. Alltså biker shorts, du kan ha vilken topp som helst. Okej, okay, och nu så kan vi ta en bikini också. När vi ändå håller på. Okej. Okay. Den så mer grön ut på hemsidan. Tror jag, eller jag tyckte den var lite mer grön. Men den ser ju som ganska svart ut. Ni ser. Vänta, var det den här vägen? Ja, det var typ den här vägen. Sen så kunde man ha det att det korsar över. Jag tänker att jag kan testa nu och så se om... Ja. Okej, okay, så här ser då helt enkelt bikinitoppen ut. Ja, det känns lite fel att den är den här vägen. Men yes, man kan ju ha det här. Alltså som typ om man har varit vid stranden och ska typ... få hem då. Så kan man liksom bara sätta på sig biker shortsen och så är man ready. Okej, så jag tänker att vi tar den här klänningen till näst. Så här ser den då ut. Nej men alltså shit. Vad söt. Ni ser. Men den har väldigt genomskinligt här. Så I don't know how that's gonna go. Men yes.
Vi tar helt enkelt och byter om och ser. Nej men oj, alltså jag är förvånad att den sitter som så här pass bra. Alltså ni ser ju världens urringning. Man liksom ser där mitt solningsstreck, fast den är skit långt ner. Och ja, men det här hålls ändå, alltså, eller hålls och hålls, klart det kan få. Men jag menar, ändå mycket bättre än vad jag tänkt mig. Och ja men alltså, den här var ju shit nice. Visst att det här är kanske inte någonting man varje dag skulle ha. Och jag vet inte hur bekväm jag är riktigt i det. Men alltså det här är ju jättenice och passar bra till mitt mörka hår. Alltså den här kommer jag nog verkligen ha typ nu vid midsommar någon dag. Tänker jag. Den är very, very cute. Och sen så ska man typ ha lederjacka med sig och ha på sig. Nice! Så yes, men nu går vi till sista plagget tror jag. Alltså den här videon kommer att bli shit lång. Så då har vi helt enkelt en till klänning. Men nu när jag egentligen tänker efter så jag borde ha beställt en vit klänning som jag skulle kunna ha på midsommar. Men det tänkte jag inte på. För jag typ tycker mest om att ha vitt på typ midsommar. Så har man typ en krans eller något. Men yes, så här har vi då klänningen. Den är som lite vågad på så sätt. Eller jag vet inte om jag kommer tycka om det så mycket att den har, oj, nu är det ljust. Att den har som ett hål där, ser ni. Men vi får se. Okej, så där. Så här ser den ut. Alltså jag vet inte om jag tycker om den eller inte. För det känns som, alltså jag känner mig så liten i den. Liksom som en liten flicka. Och den här känner jag typ att jag helst skulle kanske liksom ha upp håret. För just när det är sådana puffiga ärmar så för att ha håret fram så blir det som så jobbigt och grejigt. Så yes, men man kan spänna det här hur man vill och vad heter det, men det var ganska svårt att komma in i den. Eller jag vet inte om det är för att jag tog vaccin idag och har sjukt i armen. Men yes, men jag vet inte, alltså det känns som att jag kanske skulle behöva något bälte här eller någonting. Jag vet inte, det kan hända att det tar en stund bara för mig att vänja mig. För alltså, I don't know, för det här känns som så, allt känns så stort så att kanske det ska hjälpa ifall jag ska ha. Eller det, ja. Jag tror jag skulle ha tyckt om den bättre ifall den skulle ha varit mer så här. Liksom tight. För att då är det som puffigt här. Och sen så, men sen blir det ändå som att det får ihop. Men här är det som så mycket puffigt så jag känner mig som ett kid igen. Så yes, vi får se vad jag gör med den här. Det var ju synd. Så att ja, men det var ju nice att man kunde spänna där som helst. Och den här så behöver man som verkligen inte någon BH under utan det är som hålls ändå, så det är riktigt bra. Så yes, det var då helt enkelt alla plaggen. Och alltså det blev ju en del. Och sorry nu för att det har liksom blivit sämre ljus och sådär. Men I can't do anything about the lightning. Men yes, jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Och har fått lite sommarinspiration kanske. Och glöm inte min rabattkod Karlsson20 för 20% rabatt på allt. I en vecka framåt. Men ni får ha det så jättebra så syns vi hoppeligen i min nästa video. Hej då!